Minnet av vatten av Emmy Itaranta. I framtiden har den globala uppvärmningen förändrat världen. Det råder brist på rent vatten, vilket flera länder krigar om. Kina har makten i Europa och den skandinaviska unionen. Nouria Kaitio är 17 år och går i lära hos sin far att bli temästare. Eftersom vatten är en bristvara anses te vara lika fint som exklusiva viner idag. Och det är inte lätt att bli temästare. Man ska kunna utföra en massa ritualer, känna till tesorter och tillredning. Men Norias far berättar också en hemlighet för henne. Var en dold källa med klaraste vatten finns. Militären blir allt mer hård mot byn där Nouria bor och vattnet ransoneras snålt. De som köper mer vatten i hemlighet riskerar att bli skjutna. När Nourias väns lilla syster blir allvarligt sjuk blir Nouria tvungen att överväga att avslöja hemligheten om källan. Men då sätter hon sitt eget liv i fara.